År 1670 grundades ett järnbruk vid Klarälvens forsar i Munkfors. Och i början av 1800-talet så köptes bruket av den stora Uddeholmskoncernen. Den mest berömda ledaren för Uddeholms bruk var Johan Fredrik Lundin. Han växte upp under mycket fattiga förhållanden i Västergötland och 16 år gammal så blev han anställd inom Uddeholm. Han lyckades spara en del av lönen och kunde utbilda sig till ingenjör vid Teknologiska institutet, det som sen blev KTH i Stockholm, och därefter så fick han allt mer ansvarsfulla befattningar inom Uddeholm. 1856 blev Johan Fredrik Lundin förvaltare på Uddeholms bruk. Och han kom här att göra avgörande insatser inte bara för Munkfors och Värmland utan faktiskt för den internationella stålindustrins utveckling. Det som hände under andra halvan av 1800-talet var den mest genomgripande förändringen av stålindustrin sedan medeltiden. Hela stålframställningen omvandlades från hantverk till industri. Och i grunden för detta var ett antal götstålsprocesser, Bessemer, Martin och Thomas-processerna, som utvecklades, som gjorde att man kunde framställa stål i mycket stor omfattning och till mycket lägre kostnader än tidigare. Och den metod som Johan Fredrik Lundin var med och utvecklade i Munkfors hette Martin-processen. Det var flera andra som gjorde detta, men Lundin gjorde experiment i Munkfors som var banbrytande, och 1864 blev han först i världen att göra en provsmältning av Martin som fungerade. Tyvärr så dog Lundin 46 år gammal redan 1868, men samma år så lyckades man i Munkfors kort efter hans död att genomföra en reguljär framställning av martinstål. Och det intressanta med den här metoden var att det var den första stålframställningsprocess där man kunde använda skrot i stålet, och det kom att lägga grunden för Munkfors kommande framgångar. Ett annat stort namn i Munkfors brukshistoria var Gustav Jansson. Han hade utbildat sig i järnbruksteknik vid ett stålverk i Worcester i USA och kom 1880 till Munkfors bruk där han blev förvaltare och chef. Och han utvecklade bland annat en metod för kallvalsning av stål som kom att göra Munkfors världsberömt. Idag så finns ju Uddeholm Strip Steel här, och de bedriver just kallvalsning av stål med stor framgång. I grunden så hade det alltså sitt ursprung i de metoder som Jansson introducerade i slutet på 1800-talet. Som sagt var, vi befinner oss i Munkfors, och vart exakt är vi nu? Nu är vi i det fabriksområde som byggdes upp på 30-talet någonstans, och i folkmun här så kallas det Järla. Så där har vi då verksamheten. Vi har ungefär 80 000 kvadratmeter under tak, och där jobbar i nuläget ungefär 315 personer. Vad exakt är företaget tillverkar här på plats? Vi tillverkar precisionsbandstål, det vill säga att vi gör en kallvalsning av band som kommer in till oss i tjocklekar mellan 2 och 4 mm, och sen så valsar vi ner det till tjocklekar som är ner emot 1/100 mm. Det är precision? Det är precision på tusendelar. Där. Och när det är färdigt, då hamnar det här på den här platsen? Ja, det här är vårt lager där vi har olika stålsorter. Sen går det ut till olika kunder som använder det för rakbladstål, skalpeller, till ventiler i kompressorer, sågblad i sågverk. Det används också tryckeri i pappersindustrin för bestrykningsblad. 90% av det vi gör går på export. Största enskilda marknaden är USA. Men sen kommer då Tyskland, Kina, Italien därefter då, va. Sverige, det mesta som vi säljer i Sverige går faktiskt nästa år till Munkfors sågar som tillverkar då sågstål utav vårt stål. Och du pratar om Munkfors här, vi befinner oss i Munkfors. Och vad betyder just Munkforsplatsen för just det här företaget? Det är klart, det finns ju en väldigt stark koppling historiskt sett mellan företaget och samhället som det var med gamla bruk förr i tiden. Går man tillbaka till 60-talet så var vi 1300 anställda, och det fanns 6000 i kommunen. Då, så innebär att var femte person jobbade direkt på bruket. I nuläget så är det ungefär var tionde person då som vi har anställda här jämfört med vad som finns i kommunen. Men samtidigt så är det en stark koppling emellan. Hur är det att vara med och driva ett företag som har den här historiska anknytningen på platsen? Ja, det är ju ett hedersamt uppdrag att vara en del av den 340-åriga historia som vi har. Och förhoppningsvis så lyckas vi åstadkomma någonting som är värt att skriva in i historieböckerna.